14, i tabellen visas mätvärden för volym och massa för två ett block av aluminium. Som ni ser här nu, då. volym sta, ä, står för X och massa står för Y. Så volym är kubikcentimeter och massa är Y-gram. Det är jätteviktigt med, med det sen om, om man behöver enheterna så är det jätteviktigt att ni måste anteckna enheterna också. Men frågan här är, Ebba stor att man kan pricka in dessa mätvärden i ett koordinatsystem och att punkterna då ligger, ligger på en rätt linje som går genom origo. Är detta sant? Eh, ska vi titta då eh, genom att eh, helt enkelt eh, leta efter eh, punkter, eller, linjen ekvation. Om vi får M som är noll, då är det rätt. Okej, okay? ska vi titta. Eh, därför att om vår, vår ekonomi blir eller funktion blir AX då. Det betyder M är noll. Det vill säga Ebba eh, hade rätt. Okej, okay. det går igenom origo. Okej, okay, ska vi titta. Så so, K först. Lika med i 2 minus i 1 så har vi 54. Och vi börjar med det större värdet så slipper vi negativa. Oops. 135. Minus 54 dividerat med 50. Minus 20 där. Så har vi 30 där. Har vi ett där. Eh, 81 eller 91 kanske. Nej, 81. Och Det är 81 dividerat med 30. Kommer med 2,7. Okay. Så har vi y är lika med kx plus m. Då har vi kan vi använda en av dem, använder vi den minsta. Så 54 är lika med K som är 2,7 multiplicerat med 20 plus eh, M. Och Vi har 2,7. 27 gånger 2 är 54 också. Plus M är lika med 54. Som ni ser nu är det blir noll. har vi M är lika med noll. Vår funktion, eller linjens ekvation ser ut så här. 2,7 X. Och Det går igenom origo, det är proportionellt.